anlegers ofta med. Man blir rapad där som vi sitter där. Så bytter vi bara ett namn. Okej. Och så jobbar vi upp här. Så behöver vi att driva och ta ner. Vi har vänster knä lite grann upp från huvudet. Den ligger fram. Sen, men så sitter jag jävligt på den. Okej. Håller vi där. 4, 3, 2, 1. Bakbeinet. Jag lägger mig fram och skickar bakåt. Det finns det. Driver hoften ned så mye som mulig. Hold deg rett rygg. Lang nekk.